Ja, I den här kursen så handlar det om att kunna också modulera och simulera. Och I kursplanen står det att vi ska undersöka ett, utföra en undersökning med mindre projekt där datorbaserad numerisk simulering används för att fördjupa och tillämpa valfritt område på en frågeställning med anknytning till fysik. Vi har hållit på och arbetat en hel del med translationsrörelse och ren rotationsrörelse. Man kan naturligtvis använda båda två om man skulle vilja. Eh, här nere följer några förslag då på rörelser som jag tänkte att man numeriskt kunde simulera. Eh, och det är då exempelvis enklare fall. En lastbil som startar som har konstant motorkraft samtidigt som den tömmer ut grus kan man simulera hur blir dess eh, hastighets och eh, lägesgraf. och accelerationsgraf kan man också då få till på det här sättet. Den är på en E-nivå. En, ett annat fall som vi kan göra som vi har tittat på tidigare är fallskärmshoppare som hoppar ut. Och Man då kan då genom iteration få fram hur ST, VT och AT-grafer ser ut. Och Man kan då presentera dem. Den är också då på en E till C-nivå i grova drag. Vi har en tredje, ett tredje förslag, en rymdraket som skjuts ut för att till slut lämna jordens gravitation. Man kan anta att motorkraften är konstant men att bränslet som rymdraketen har med sig minskar hela tiden. Här måste man också ta i tanken med den här gravitationella kraften och att den minskar med avståndet från jorden. Och den blir då lite mer komplicerad, kanske inte jättemycket, men jag tycker ändå att den är på C-nivå och uppåt beroende på hur man gör den. Man kan simulera en kaströrelse i två dimensioner där luftmotstånd också verkar mot rörelseriktningen. Den är också en högre nivå på. Ni simulerar, skapar en modell och simulerar denna modell då för att se acceleration, och, och, och hastighet och läges Graf. Och här blir det flera olika riktningar då, som man måste ha koll på. Du kan också ställa upp en egen situation. Men du behöver då prata med din lärare för att se innan du sätter igång om uppgiften verkar rimlig eller inte. Det du ska göra är då att du ska ställa upp rimliga antaganden för situationen du önskar. Du ska rita en enkel figur som beskriver situationen vid två närliggande tidpunkter. Du ska rita in de krafter som verkar på föremålet. På ditt föremål. Och då behöver du naturligtvis inte räkna ut hur storleken är på föremålets krafter vid vissa tidpunkter. Det kommer ju iterationen eller din simulering till slut att beräkna. Men det kan vara bra att uppskatta ändå hur stora krafterna kanske kan vara ställa då, ställ upp de matematiska ekvationer som du behöver för att beskriva föremålets rörelse. Accelerationen, behöver du ha några, någon ekvation som beskriver? Hastigheten om Den behöver du också beskriva med ekvationer och läget som funktion av tiden. Eh, när du har ställt upp de här ekvationerna så ska du då skapa en iteration där du beräknar dina resultat för acceleration, hastighet och läge. Och Du kommer att få se ett, ett exempel och det exemplet ser du i en film nedan. Eller jo, under den här filmen kommer det nog att vara. Och Då går jag igenom hur gör man för att skapa ett program och vi använder oss av Excel. Vissa inställningar måste göras då. Och Du måste, kan också kika på hur kan ett sådant exempel byggas upp. då. Dina resultat ska visas av din simulering då och de ska mynna ut i tre stycken grafer. Det är accelerationen som funktion av tiden, hastigheten som funktion av tiden och läget som funktion av tiden. Sist men inte minst ska du redovisa det här projektet. Då. Din, du ska beskriva din situation som du ville simulera. Du ska visa din kraftsituation som du använt när du tänkte över din situation. Och Du ska klippa ut din programmeringskod och klistra in det som resultat. Och Det kommer du göra under det här. Då, på din egen lektionsaktivitet. Du ska klippa ut diagram som, och beskriva vad varje diagram visar. som beskrivning. Eh, sist men inte minst så vill jag att du muntligen spelar in en film på max fyra minuter där du kortfattat beskriver din uppgift, dina resultat och vad du har lärt dig utav uppgiften. I din inspelning så är det viktigt att det, då, då ska din presentation synas då, naturligtvis. Nej, inte din presentation, men du själv ska synas, synas när du skapar din presentation. Din presentation kan man följa i din OneNote, så den behöver du inte göra synlig i, i din film, utan det räcker med att du själv är synlig. Då följer man det när du, när du pratar tillsammans med din uppgift. Så du ska synas i bild när du presenterar din uppgift. Så använd OneNote när du spelar in din videofilm för din redovisning och så frågar du om du behöver hjälp. Hur gör man när man spelar in en film? Jo, man ställer markören där man vill vara. Exempelvis om man vill ha in en film där så klickar man på infoga och man spelar in film. Så det är mycket enkelt att göra. Kontrollera dock att du får med ljud och lyssna igenom din film efter du har spelat in den. Så Detta är sista biten som vi gör i fysik 3, så lycka till!